Nej, jag är välkommen till kvadratrapporten. Vad fan alltså, jag är inte här! Jag har tagit över den här kanalen själv nu. Fan. Okej, nu. Hej, och välkomna till kvartalsrapport för våren 2018. Nu är det ett nytt kvartal. Nu händer det nya grejer. Nu blir det spännande. Vi har så mycket på gång. Det är du inte pepp, Felix? Jag är verkligen peppad. Så mycket jobb vi måste göra. Ja! Fuck yeah! Idag så släpps biljetterna till Närcon. Och vi kommer precis som tidigare år vara där. Så en liten spoiler till nästa kvartal. Jag måste ju... Åh fan, då spoilar du nästa kvartalsrapport. Vi kommer premiärvisa en recension där, precis som tidigare år. Mm. Och även visa någon film. Vi har ju bestämt vilken film. Förra året så var det House of Orphans av Don Lemsari. Precis. Kanske någon till av hans filmer, om vi hittar någon som är lagom lång. Som passar i den här tidsluckan som vi fått. Sen kommer vi ha fanträff, meet and greet. Man kan även förbeställa signerade tröjor och kokböcker och sånt här. När man köper biljetterna till Närgården. Ja. På deras hemsida. Och det kommer finnas en länk till det i beskrivningen. Går vi vidare till vad som händer på kanalen. Ja. Felix recenserar. Ja, de kommer fortsätta tipsen de gjort nu. Att det släpps 2 stycken i månaden. Lite oregelbundet, alltså vilka dagar det blir. Precis. Det är inte exakt varannan vecka, men det är alltid 2 varje månad. Jo, just för att vi jobbar på de här stora projekten också. Och nästa kommer vara Filter. Nelly.com har gjort en ungdomsserie typ. Mm. Som bara handlar om att göra reklam för deras kläder. Och det är inte bra, så vi ska komma göra en recension på den. Efter det så är det Ondskan, en film vi har snackat om ganska länge. Att vi ska inte recensera den för att den är för bra. Ja. Men vi såg den nu här om veckan, blev det, typ, när den blev framröstad på Patreon. Ja, och den är fortfarande bra, men vi hittar en del brister i den liksom. Ondskan recensionen släpps den 13 maj. Vill ni se släppdatum för alla våra videos kan ni gå in på vårt släppschema, finns i beskrivningen också. Där skriver vi alla datum som vi har spikade till när videon ska komma ut. Nästa punkt, storprojekt. Det är okända. Ja, det har kommit igång. Men det är så jävla mycket att kolla på. Jag har kommit igenom typ 3,5 säsong nu. Och där är... Hur många finns det? Där är typ över 20 säsonger. Så typ så här, det tar väldigt lång tid att skriva anteckningar till det. Mm. Och även andra delar kommer ta lång tid. Så det är ju rätt så mycket kvar av projektet. Inte bara mördare, det tog upp jättemycket tid. Och få den färdig. Så det är ju den längsta vi någonsin gjort dessutom. Precis. Det är så bara, den här blev nog inte så himla lång. Det blev något enkelt att skriva. Ja. Så blev det så här 55 minuter innan vi klippte ner den typ. Ja, så det var helt sjukt. Och där förlorade jag lite tid som var tänkt att lägga på Det Okända till exempel. Mm. Så jag har inte hunnit lägga riktigt så mycket tid som jag har velat på det. Men det är på gång i alla fall. Och om typ så här... 3 år kanske? Nej, inte 3 år. Men typ såhär, om några veckor så kommer jag kunna liksom så här jobba bara på det. Och då kommer jag ju kunna plöja igenom mycket mer av avsnitten än vad jag gjort hittills. Dingo Pictures-dokumentären, den är också igång. Det är samma grej där, vi gör så mycket annat runt omkring. Så man hinner inte fokusera på bara det. Men mycket research är gjord. Vi har hittat så mycket skit som vi hade missat helt och hållet sedan tidigare. Man trodde liksom att vi hade hittat det som fanns att hitta. Vi såg ju 6 filmer. Alla filmer vi hade kvar som var dubbade till svenska. Ja. Så var de på rad. Alltså den dagen var fan smärtsam. Alltså det var verkligen, vi lyckades dock pricka in de värsta till sist. Ja, som tur var. Så vi gick igenom de här som vi redan hade sett typ. Mm. Toys och Apornas kung och någonting. Ja. Och sen så kom det blev liksom värre och värre. Varje film. Alltså den allra värsta var ju verkligen riktigt illa. Det var ju typ så här. Jag ska inte spoila någonting nu. Nej. Man trodde liksom inte att de skulle gå så långt. Nej. Det var verkligen bottenskrap. Till och med från vad Dingo Pictures. Alltså flera... Nej. Ja, det får ni se. Mm. Alltså båda de här storprojekten är ju... Det kommer ju dröja rätt så lång tid innan det går att släppa det. Eller riktigt ha ett bestämt släppdatum till det. För jag vill också få tag i typ så här, folk som varit med i Det Okända. Och fråga dem hur det var och... Typ så här, den typen av grejer. Och det kan ju vara svårt att få tag i någon som vill prata om det. Ja, det finns ingen garanterat att någon går med på det. Nej. Eller de kanske till och med har så här NDAs, liksom, att du får inte prata om det efter att programmet har släppts. Liksom. Det är mycket möjligt att de har det. Det känns som den typen av program som skulle, som skulle ha det. Sista stora projektet, Making of Mystikhörnan, säsong 3. Jag tror inte vi kommer särskilt mycket längre än vi sa senast. Att vi liksom har allt material ihopsamlat. Vi har spelat in den här biten där vi sitter och diskuterar alla hela inspelningen. Ja. Jag tror vi har... Är det 14 timmar material? Eller något sånt? Och gå igenom liksom bonusmaterial. Det är lite på backburner för det är liksom inte... Det har varit recensioner och annat som varit prio 1.
hela tiden liksom. Men nu, närmaste veckorna, så ska jag försöka jobba mycket på den och på dokumentären. Första intrycket här är ju massa skit. Japp! Vi har berättat om det någonstans tidigare, bastard. Men vi gör inte längre alltså, det låter ju som att han läser direkt film från ett papper och jävla tunt. Nu gör jag inte det. Det tar för mycket tid, vi lägger hellre det på första intrycket. Jag tror vi har nämnt det tidigare, men vi kommer inte göra dem till alla filmer nu längre. Som till exempel Inte bara mördare spelade vi inte in någon första intrycket till. Det är nästan lite synd, för den var ju helt fasansfull. Jo, jag och Johan kollade på det och det är typ såhär, vi stannade hela tiden och typ såhär bara satt och skrev och såna grejer. Så att jag vet inte om det kanske blir lite underhållande. Nej. Och typ såhär, man skrev på ett lite annorlunda sätt när man inte spelade in ett första intrycket samtidigt. Mm. Så jag tror att det faktiskt i slutändan gynnade själva recensionen. Det blir lite annorlunda när man kollar på en film och vet att nu måste ju prestera lite här inför kameran samtidigt. Precis. Det blir inte riktigt samma grej som det var innan vi började med detta. Ja. Vi kommer inte sluta göra första intrycket. Nej. Utan det är typ såhär, de filmerna där vi känner att det skulle funka och att det blir bra med ett första intrycket avsnitt, så kommer vi fortfarande göra det. Till exempel de nya Sune-filmerna. om vi hittar någon ny Daniel Lemmesarg-film. Om man släpper någon till. Ja. Sådana grejer. Jo. Men vi kommer inte göra det till så här varenda recension vi gör. Sen är det också det att det tar ganska lång tid att redigera alla de här avsnitten av första intrycket. Och vi vill kunna lägga den tiden på de större projekten. För nu har ju Macke klippt första intrycket ganska länge. Men nu kommer man inte kunna göra det längre. Då måste vi välja mellan att göra det eller göra dokumentären, göra det okända recensionen och sånt. Mm. Och då gör vi hellre de grejerna. Ja, så första intrycket är inte dött, men Nej. Det är typ så här, det kommer inte släppas lika ofta. Nej, vi kommer heller inte göra några fler så här önskerecensioner. Alltså folk som donerar $50 och får välja en film till första intrycket. Ja. Vi har ett par filmer kvar som vi har sett nu men inte har redigerat ihop för själva avsnittet. Men vi kommer inte ta några nya önskemål. Just för att det också har väldigt mycket tid som vi inte har egentligen. Jag tror vi har någon ny som kommer ut som blev önskad i december typ. Så det har varit väldigt långa perioder som vi inte hunnit göra det typ. Så då är det bättre att inte lova sånt alls, utan fokusera på det man faktiskt kan göra, kan genomföra. Däremot kommer vi fortsätta med de här som blir framröstade av alla Patreon-sponsorer, eller alla som donerar, vad är det, $5 eller något sånt. Ja, jag tror det. För det är ändå så pass sällan att då hinner vi göra det. Och de har även gett alltså, filmer som vi har kunnat göra recensioner på senare. Yeah. Både Jönssonligan och Ondskan som kommer nu har blivit framröstade där. Och de har blivit att göra recensioner. Jo. Och den som vann nu senast var ju Klassen, säsong 1. Och det känns nog redan nu som att det kommer att bli en recension alltså. Ja, så vissa gånger så leder det till en recension i slutändan. Och vissa gånger så blir det torkade knipa. De bara sitter och säger att ja, det här var ju kul. Alltså, hade man tagit med vissa bitar av den, då hade det bara varit att vi sitter helt stilla och typ så här skrattar lite då och då. Typ. Ja. Så typ, det här skulle vara hela liksom. Ja. Så att det var med nöd och näppe att gick och få ihop ett avsnitt av det. Jönssonligan tänkte vi ju recensera ändå. Ja. Men då blir det liksom att okej, nu har vi sett den. Nu har vi massa idéer till recensionen. Så blir det att vi gjorde den tidigare än vad jag tänkte göra annars. Ja. Ondskan, tvärtom, tänkte vi inte alls recensera. Tänkte vi att nej, det kommer aldrig kunna gå. Ja. Och även alltså den här Paraknas. Som vi det var släppte. Inte framröstad då, det var en som valde. Ja, just det, en som valde. Men även Paraknas var en sån film som vi typ så här, vi inte hade tänkt på själva att ta. Aldrig hört talas om. Nej. Och typ så här, efter att ha sett den så funderar vi ändå på att göra en recension på den. Och det kanske händer ändå, trots att det avsnittet har släppts, men det är ju i så fall en bit in i framtiden. För jag tror att den skulle nog, där finns mer grejer att kommentera i den än vad vi kommenterar i första intrycket. Vi fick ändå med väldigt mycket av det vi ville säga i första intrycket. Ja. För det var en bra dag att filma det på. Man hade liksom sovit länge, man hade mycket energi. Ja, jo. Ja, det brukar vara det som spelar in också om det blir ett bra första intrycket att sitta eller inte. Hur pass pigg man är när man spelar in det. Mm. För ibland har man sett att folk till och med har märkt att bara okej, ni har inte sovit någonting. Så här. Under inspelningen. Ja. När det händer så är det ofta de bra filmerna också. Ja, jo. Bara sitta där. Bara, ja, okej, jag kan inte komma på någonting att säga. Typ så här. Jag tror Torkade knipa var en sån dag. Det var verkligen bara, jag vill somna nu. Ja. Och så ska vi kolla på en bra film som jag ska säga saker om. Knösa grejer då. Ja. Okej, nästa punkt, Midnatts Let's Play. Där har vi ett gigantiskt projekt. Ja, verkligen. Vi körde ett spel som heter Atlantis, det försvunna riket, som vi fick av ett fan på en fanträff i våras någon gång. Ja, ja. Eller förra våren då. Vi trodde att det skulle ta typ 3 timmar eller någonting. Det tog 3 timmar första gången. Andra gången tog det 3 timmar till. Och sen 3 timmar till.
Yeah. Och det blev totalt, spelade vi in i, alltså spelade i 12 timmar. Vi klarade ut hela. Det kommer bli bra minnesless play av det. Men det var smärtsamt att ta sig igenom det. Och för varje gång så trodde vi bara, det här blir sista. Mm-hmm. Okej, det här blir sista. Mm. Det kommer klippas ner till ganska mycket mindre så. Men det kommer fortfarande bli ganska långt, tror jag. Ja, alltså just nu, jag har gått igenom det en gång. Och nu är 6 timmar kvar. Ja. Hälften liksom kvar. Och det är det som går att använda till någonting. Ja. Alltså jag misstänker att det kommer vara 4 avsnitt. Ett per tillfälle vi körde det. Ja. För det är verkligen så mycket skit. Sen efter det så har vi fler spel som vi vill köra. Vi vill köra en ny Age of Empires match. Men i och med att det här är ett enormt projekt så ska vi nog göra klart detta först innan vi liksom drar igång ännu mer. Som bara kommer att ligga i en backlog liksom. Jo, Age of Empires tar ju också extra lång tid att klippa. Yeah. För att man gärna ska spela med fler. Det vi ska köra 8 nu. Ja. Så det kommer det bli också enormt. Ett mardrömsprojekt i klippningen då i alla fall. Ja. Det kommer inte ta så lång tid att filma det. Nej, som tur är. Och det är faktiskt kul att filma. Och slutligen, i år är det 15 år som vi började göra filmer. 15 år sedan Takorona 1. Okay. Så att vi borde göra någon slags special jubileumsvideo typ. Mm. Vi vet inte exakt vad. Sist var det ju Takorona. Ja. Alltså hur det finns ju en som många önskar. Mafix. Mafix. Så kanske den. Vi kommer göra något speciellt. Vi kommer göra någonting. Det blir väl till sommaren någon gång. Det är inte så mycket planerat. Det är bara mest att en liten hint va. Precis. Någonting kom. Och så fram emot det var hypa sketan alltså. Mafix 2018. Ska göra en remake av Mafix nu. Fy fan. Typ såhär. Fight scenen med Last Ketchup i bakgrunden. Nej, jag tror jag skippar det alltså. Och det var väl typ allt vi hade. Jag hade tänkt börja vlogga va. Jag gör sådana daily vlogs. Okay. När jag går runt och filmar mig själv. Bara, nu ska jag ta tåget till kontoret och filma recension. Sen så, nu har jag filmat recension. Nu ska jag ta tåget hem igen. Nu ska jag äta middag hemma. Nu ska sitta och klippa timelapse. Varje dag. Yep. Det där är typ vårt liv. Det är liksom, yep. Om man skulle visa det, gör majoriteten av tiden. Mm. Så är det verkligen, åka tåg. Nej. Och filma. Man skulle få göra så här en tragisk parodi typ istället för att faktiskt göra så här daglig vlogg. Precis. Det var allt för den här kvartalsrapporten. Vi ses i nästa kvartalsrapport som kommer om ett kvartal. Hejdå! Hypa nästa kvartalsrapport! Hej! Den här säsongen är den bästa hittills alltså. Ja, verkligen. Ja. 2018-säsongen är den bästa. Det var det. Vi ses. Ja, hejdå.